ta cykeln till Köpenhamn för att titta på Copenhagen Photo Festival. Det är alltså här ute på Refshalsön, tror jag det kallas, i Köpenhamn, som de har den här Copenhagen Photo Festival. Jag tänkte att jag skulle visa dig lite från de utställningarna. Kolla här. Den sista grejen när vi slutar. Den här fina boken kom också i brevlådan. Det är Fotografiska föreningen i Malmö som nyligen hade 85-årsjubileum. Och i samband med detta tog föreningen fram en jubileumsbok. Tack så himla mycket för det. Och så hoppas jag att du har en riktigt fin sommar, så ses vi. Ha det bra. Hej!